God morgon! God morgon! God morgon! Nu är vi på trappan och det är kallt om rumpan. Ja, det är fruktansvärt kallt. Ja, det var det. Nu kommer de här. Vet ni varför det är kallt? Nej. För att det börjar, det är höst nu. Idag ska vi ta reda på vem av oss som är bäst på olika saker eller sämst på olika saker. Ja. Ja. Vi har ställt frågor och ni har ställt frågor. Ni har ställt frågor. Vi har frågat efter frågor och ni har ställt frågor. Ja. Så ett exempel bara. Vem tycker ni är bäst i JLC? Så håller jag upp Jonas. Jag tycker han är bäst i JLC. Ja. Ja, då blev det Jonas. Och kvar längst fram. Ja, exakt. Och då blev det jag. Ja. Så är det ganska simpelt där ju. Ja, det är jättesimpelt. Ska vi köra igång då? Vi kör. Ja. Okej, okay, första frågan. Kan inte jag bara dra en liten introsång? I'll be ready. Och så där drar vi igång. Ja, hur ser jag? Ja. Första frågan är: vem av er tre bajsar längst? Vem sitter längst på toan liksom? Ja, men titta där, vet du. Det är jävligt intressant alltså. Det är jag som, ja, men jag fastnar med telefonen ibland när jag sitter där. Ja. Jag tror också det är din telefon, vet du, den tar upp mycket. Ibland när du går och bajsar så tror jag att du har åkt hem. Vem är mest beroende av sin telefon? Vem som är mest beroende av telefonen? Ja, vad fan, vi är ganska överens om det. Skojar du, Kalle? Alltså, kolla här. Nej, okej då, jag ger mig. Jag är fan. Jag ger mig. Alla tre måste väl vara överens om att det är Kalle. Ja, det är jag. 2-0 till mig, yes! Vem av er tre är snålast? Va? Varför är jag snålast? Nej, men du är nog, det är nog en blandning mellan snål och sparsam. Och sparsam, ja. Men när har jag varit snål? Jag bränner ju pengar som fan. Vem är sämst i sängen? Alltså, det blir svårt eftersom jag inte har haft sex med någon av er två än. Men fan, jag tror... jag vet, hur fan ska man veta det? Nej, men jag vet inte. Jag har en förklaring i alla fall. Nej, det är bara jag som tog en annan. Ja, men jag kan vara ju färdig. Det var bara jag som tog Carl. Ja, ni har ju flickvän, jag har ju något fel. Ja, det var det jag tänkte säga. Ja. Att jag har haft en flickvän i 6 år, så jag kanske har haft mer sex än vad du har haft. Jag vet inte. Kanske mer, men jag tror Carl har mer erfarenhet eftersom han har förmodligen haft med fler. Ja, det har ju definitivt. Min tjej har varit med, ni kan tumma upp den här skiten. De tycker ja, nice. Vem är mest utseende fixerad av oss tre? Jonas, du tänker ju mer på kroppen och så här än vad jag gör, tror jag. Mm. Men jag tänker väldigt mycket på kläder och sådär. Men jag tror alla tre tänker jäkligt mycket på att man vill se. Jag tänker att man ser Kalle då. Ja. Mycket hår. Alltså grejen är så här att jag är ju uppväxt i... Hur fan ska jag kunna förklara det här? Jag är uppväxt med en jävla massa bönor. Vi hade lite vax i håret och sen åkte vi in och köpte skit på ICA och åkte hem och käkade upp det. Samtidigt som jag har dagar så är jag skitfullständigt jag ser ut. Jag skulle inte kunna gå till ICA med mjukisbyxor och morgonfrisyr. Alltså det kan ju jag göra. Nej, Jonas, du är fan, jag säger Jonas. Jag tror att det är mest här, vet, om folk. Det händer ibland att folk vill stanna och ta en bild eller något sådär. Ja. Då vill inte jag stå där med morgonfrisyr och röda ögon och påsen ögon och så. Vem av er tre gör minst jobb i gruppen? Carl. Är det så? Det kanske är så. Det är med 9-0. Fast det beror lite på om man ser det som tidsmässigt eller om man ser det som engagemang. Eller... Ja. Det är ju inte ett sämre engagemang. Det är bara nej, det är det inte. Jag drar det så här. Det som tar mest tid, det är ju klippningen. Ja. Jag och Jonas, vi klipper ju mest. Ni klipper mer än vad jag gör. Ja. Det är ju för att Carl... Du har inget intresse för det. Du har ju inte samma intresse för det. Då är vi på ett annat och då har du ju blivit att... Det är ju förklaringen liksom. Ja, men annars... Men jag är grejer kanske som går snabbare att lösa. Mm. Typ, jag vet inte, kontakter, grejer vi ska hitta på. Ja. Jag vet inte. Vet inte. Men jag håller med er. Annars är det nog väldigt jämnt, tror jag. Ja, i engagemanget. Ja. I engagemanget. Men tidsmässigt är det ni, där gör ni mer. Det håller jag med om. Vad svarar du då? Ja, nej, men är det på det sättet så är det ju Kalleballe. Ja. Men jag tycker ju att vi delar upp det ganska snyggt. Ja. Vem av er är sämst på att komma i tid? Elva noll! Fan, alla vi tre är dåliga på att komma i tid.
Jag skulle faktiskt säga att jag tycker jag är ganska bra. Jag håller, jag försöker hålla till. Det är, ja. På riktigt ser det så här. Men jag, förr var det principsak att jag var alltid tid. Men sen när jag började träffa er och vara med er, ni är alltid försenat. Så det är så här, till slut fattar jag att det är ingen idé för mig att vara i tid. För då får jag alltid sitta och vänta. Så nu är jag också sen för att jag vet att ni också är sena. Förstår du vad jag menar? Men jag var alltid tid i skolan. Men sen jag kom till skolan. Nej, det var fan inte jag. Var inte det? Nej, jag har alltid alltså, jag har alltid varit dålig. Men betyder det att Kalle har gjort så att vi inte kommer till idag? Ja. Du är så jävla grym, Kalle. Ja, alltså det har hänt flera gånger att allihop varit av oss har kommit sent till det. Det är klart. Ja. Men jag är sämst på att komma i tid till oss. Ja. Men du är väldigt fin. Tack. Vem är bäst på att rediskera? Helvete, vad ego är jag nu? Jonas är bäst på att redigera, tycker jag. Ja. Men Jonas, du är bra på montage och du är duktig på att redigera. Du är väldigt noggrann. Jag tycker det är kul också. Ja. Jag har alltid varit intresserad av foto och redigering av det. Ja. Så jag tror det kommer naturligt att jag gillar att lägga tid på det. Och då blir det ju bra om man lägger tid på det. Vem av er tre äter mest? Men det måste fan vara Jonas. Alltså, jag tänker han äter ju... Nej, fan det kan vara du också. Jag äter jävligt ofta också. Alltså. Ja. Jag har ju mer så här. Jag kan... Jag har ju lite konstig mage, så det kan vara typ att det var någon gång, kom ihåg, när vi stod så här och så skulle ni käka och så varför ska ni äta nu? Och tittade på klockan och så såg att det var 6. Och jag är klar som fan vi ska äta. Och då blev jag hungrig så här för jag det är psykologiskt för att jag har ställt in mig, klockan 6 då ska vi äta typ. Psykiskt. Nej, jag säger mig själv där. Ja. Jag är konstig, du vet, jag kan äta, åka och käka skräpmat klockan 1 på natten när jag skulle tidigt. För att jag får panik om, jag är hungrig mitt på natten. Men det har jag tänkt på ofta, att ni kollar på klockan och det är den som bestämmer ifall ni är hungriga eller inte. Vem har torrast humor? Den här är lätt. Torrast? Ja. Det här är så lätt. Vad tror ni? Jag tog mig själv. Ja. Lukas har ju riktigt jävla götte eller sån här bondehumor. Det är kul. Ja, är det torrast humor bara för det är bondehumor? Ja, jag tycker det. Men jag kör ju mycket det, ja, men du fattar du inte från vad she said och grejer. Är inte det torrt egentligen? Tycker du? That's what she said och Göteborgs grejer. Det är ju rätt torrt. Ja, det är faktiskt sant. Vi kanske delar på den då. Alltså, det beror på. Eller du får ta den om du vill, jag Lukas. Jag säger, jag och Jonas, vi vill ha på. Nej, jag tycker fan att jag. Jag och Jonas. Alla grejer blir jag glad över. Jag har missuppfattat hela grejen. Sämst komma tid. Vem är sämst på ligan? Carl. Yes! Men så här, jag och du Jonas, vi är ju längst ifrån varandra. Så alltså, alla stadsbor tycker ju bondehumor är torr och tvärtom liksom. Ja. Så är det ju. Vem av er blir värst på fyllan? Nej, jag vet inte, men det är ju inte någon som är jättestökig, va? Fan! Igen! Men inte stökigt, du står inte på borden och hoppar och spyr liksom. Nej. Men du är mest så här. Ibland kan inte ens märkas på mig att jag har druckit. Jag blir inte så personlighetsförändrande typ. Nej. Tror jag menar. Nej. Jag tror det märks mest på dig. Nej, men jag tar den då. Jag är mest stökig där. Nej, men stökig är fel ord, men det märks mest på det att du är full. Ja, men det är det. Jo, men det ligger något i det du säger, att han blir lite mer disträd när han är full. Ja. Ja. Jag kommer ihåg ett exempel, det var när vi var i, vad fan var det? Norrköping eller någonting. Mm. För kom du inte ihåg när han plötsligt stod på scen? Och vi hade inte kunnat prata med honom på ett tag. Ja, och sen stod det. Han där uppe här och dinkade. Vem har sämst minne? Du säger inte att det är Lukas. Man kan säga grejer och sen dagen efter, va? Det har jag aldrig sagt. Jo, men jag tänker, alltså, det beror på vad man menar där. För när det kommer att komma ihåg grejer på YouTube och det vi håller på med. Ja. Där kommer jag ihåg nästan allt. Eller? Jag vet. Ja, men jag tror inte det är Lukas minne som det förstör sig på där. Att Lukas säger, jag har aldrig sagt, det är att han skiter, alltså han tänker, när han säger det så tänker inte på det, utan då säger han det bara. Jag tror inte det är minnet, utan det är att han är så att du kanske inte hör då. Ja, eller om man säger så här. Om jag säger så här. Eller vadå? Säg att du säger så här, om jag säger till Lukas, vi syns där klockan 10 imorgon, då kan Lukas säga, och så sen så dagen efter, bara fan vi sa ju klockan 10. Nej, jag har aldrig sagt, va? Har det hänt? Men det blir ju minne, då säger man så här, bara, va? Hur fan kan du inte komma ihåg det? Jo, men han kommer ju, eller han har inte ens hört det, så han kan inte komma ihåg det. Nej, för att jag är disträ. Exakt. Ja. Nej, jag vet, ja. Vem av er är kåtast? Kalle! Nej. Kalle är kåtast, men han stämmer till sig. Nej, men Kalle, du är sugen av dig. Va? Ringer när du håller på att spela in. Det är fri, va?
Svara inte. Lägg skiten. Men jag är också K4. Det är jag. Ja, just det här är live. Ja. Hon ringer direkt. Ja. Vad fan är du på? Vad säger du för vad du är på? Ja. Okej, nej men varför tycker du Jonas är kåtast då? Nej. Vi skojar mycket, ibland liksom får jag ett finger i rumpan av Jonas. Nej, det kan jag inte säga, vad ska jag säga? Jo, det kan du säga, det är roligt. Ja. Nej, men vi skojar ju mycket, det är mycket liksom, man tar varandra på ballen och liksom, det kör upp ett finger i rumpan och man jagar varandra och busar. Ja, men vadå? Du gör det här dubbelt så mycket på mig som jag gör. Nästa fråga. Vem av er tre hade stått kvar sist om det hade varit en boxningsmatch? Oj, tror du jag kan fighta, grabbar? Ja, men du har ju gymmat, du har ju lite drag i dina. Stopp! Ja. Stopp! Fick! Du kan nog slå som fan, vet du. Jag tänker ju Kalles karaktär är huligan. Han har ju övat lite. Tjuff, tjuff. Men jag tänker samtidigt, om jag väl får ner Jonas och lägger min bit på honom, då är det kört. Ja. Vem skulle kunna äta sin egen bajskorv för min summa pengar? Ja, det, den har vi. Den är redan klar. Nej, jag skämtar ju bara för fan. Den är redan klar. Vad fan snackar ni om? Ja. Det går ihop att han är. Jag har gjort det för 25 spänn. Ja, han är ekonomisk som fan. Han vill ha sin deg. Vi ska ta med den. Jo, den ska vi ta med. Jag hade i alla fall inte ätit min egna skit. Och så klipps det att du bara. Vem av er tre är sämst på att köra bil? Ja, men den här får fan nu alltså. Jag håller med. Jag gillar att du kör bil. Ja. Nej, men du... En gång missade jag någon del. En gång körde rätt över. Det var en som sov i bilen. Han bara... Och jag bara asgarvade. Han satt där bak. Vem är fegast av er tre? Lukas? Ja. Tycker du är feg? Nej, men du är räddast av oss. Av oss tre. Du blir räddast. Du kan göra galna grejer, men du är den som är mest rädd av oss för problem och sånt. Nej, men problem och om det blir obekväm stämning, typ om det är någon som är lite upprusad, då blir du mest stressad och så. Ja, så är det verkligen. Ja. Ja, helt klart. Men du kan ändå så här, typ som du kan göra så här lite jackass grejer. Det kan du göra. Ja. Äta bajset eller så. Ja. Men då är det är ju en diskussionsfråga. Då är det nog svarat annorlunda där. Har du det? Ja, om det är så här situationer och sånt, då har de nog satt mig själv. Hur tänkte ni då? Hur tänkte du? Stod du mig? Lite. Nu vet jag vad jag tänkte på. Potatis! Vem av er tre är mest lättirriterad? Vad tänkte du? Lukas? Ja. Ja, men det är det ju. Ja, men det är nog men jag tycker att Lukas, du blir mest, alltså lättast irriterad. Men Jonas, du kan bli surare. Ja. Du kan bli surare än vad Lukas kan bli. Ja. Men Lukas blir lättast irriterad. Alltså så här för små. Jag har första plats. Ja. Ni fick varsin. Ja. Men har vi något exempel där när jag blir lättirriterad, typ? Men det är när du är stressad och såna grejer och typ. Ja. Alltså det är inte bara det, kan du bli på annat folk också, ja. Så här. Alltså du blir lätt irriterad bara om det är någon som är alltså, typ, jobbig. Alltså typ säga att vi ska så här, att du vill hem eller någonting, ja. Och vi spelar in och alla inte är jätte effektivfulla och sådär, ja. Då kan du bli så här. Sluta, alltså vet du såhär, då kan du så typ. Ja. Exempel på när Jonas blir arg då. Det är ju, det är ju när Jonas är hungrig ibland bara. Ja, när han är hungrig, då kan han liksom, du kan bli grinig liksom. Ja. Ja, men när jag är hungrig, då vet jag, då blir jag lätt irriterad. När du är hungrig eller om det är något som inte går vägen liksom, ja. Då märker man av mest på dig att ja, men så här kan det vara. När jag säger någonting till er, då kan det bli typ att ni sitter, att ni inte svarar typ. Ja. Att ni bara sitter och är helt inne i er. Då kan jag bli så här, och så säger jag det massa gånger. Och det är någonting, typ, säg att jag sitter och svarar på ett mail som vi verkligen behöver få iväg. Ja. Och så säger jag, bara, hur ska vi göra med det här nu? Ja. Och då kan ni typ sitta och säga att ni spelar ett jävla spel på telefon eller någonting. Och då kan det bli så här, att ni inte svarar, då kan jag bli så här, fan, kom igen för helvete, vi måste få igång det här. Ja. Så. Är inte alla tre det? Ibland. Det var ju därför jag blev arg förra veckan, för det var ingen som lyssnade på mig. Det var då jag röt till. Men det är ju det, ibland är vi väldigt dåliga på att lyssna på varandra. Ja. Humorgruppen! Humor 3 år vidare! Vi har fått med mycket, mycket bra frågor. Ja. Och jag kan säga, jag var ju bäst på det här alltså. Du vann. Ja. Grattis. Carl vann. Yes! Fan, men det är inte bra, Carl. Va? Man vinner. Jo, det är det. Alla vinster är bra. Ja, man får inte retas. Nej, får inte retas, Lucas. Vem av oss vann? Carl, nu förlorar han igen. Eller nu vann han du igen. Du fick en poäng igen. Yes. Nej,
men det här var, jag hoppas ni tyckte detta var intressant. Ja. Nu har ni lärt känna oss lite bättre. Och jag är jävligt förbannad. Ja, nu vet ni. Ligg fan inte med mig. Men vi syns i nästa avsnitt. Ja, så det gör vi. Så får ni ha en fortsatt trevlig dag. Shabla, shabla. Ja, shabla. Shabla. Together we go to a city where there's no bed. Beverly, take me away. Love is forever with you, I mean no shame. Beverly.